Jättemoget. Lätt att tröska och hårda kärnor. Det är bara att köra. Välkommen tillbaka till Husby gård. Vi befinner oss i den allra hektiskaste tiden på hela året. Vi har just startat igång tröskan för dagen här. Vi ska köra av det allra sista höstvetet för i år. Fina kvaliteter, bra skörd, ligger runt 8-9 ton. Skulle tro att snittet blir någonstans där mitt emellan. Det här fältet har höstbehandlats i höstas, strax efter sådd. Och det är väl någonting vi gör på allting i princip. Just för att spara just tid på våren. Och även ta de här svåra ogräsen tidigt i skede. I våras så gödslade vi det här relativt tidigt, början på april. Det är fördelat på 3 givor, detta fältet. Totalbehov på mellan 190 och 210 kilo kväve. Så det känns väl som att vi ligger ungefär rätt i skördemängd då, med tanke på kvävet då. Kolla nu är vi 100. Kolla här på amperemätaren nu. 7,6. Det visar att elevatorn går tom. Nu går den. Nu är gropen startar. Ja, det händer saker. Nu börjar det bli spannmål i elevatorn. Nu. Jävla tur. Annars hade ju gropen varit full när jag kom Ja, hem. precis. Vi hade ju strömavbrott i 15 sekunder. Ja. Och då är liksom allting lite nollat. Ja. Vilken tur jag kom på det. Ja, vilken tur. Smidigt att ha det i telefonen. Ja, det är, jag är helt suverän. Ja, det är kanon. Helt suverän. Nu kommer vi till det absolut viktigaste momentet under skörden. Stänga luckan. Annars blir man mobbad och får bjuda på tårta. Så. Vi har sprutat ogräs även i våras tillsammans med en Kometpro. Lite preventivt förebyggande. Jag hade inga etablerade angrepp här just då, men jag gillar den strategin att hålla grödan frisk fram till huvudbehandlingen. I T1 där körde vi även med en tillväxtreglering. Det har vi lärt oss på de här jordarna. Väldigt innehållsrika på just kväve. Så vi tillväxtreglerar 2 gånger för att säkra att grödan står upp. Sen tar vi heller ingen halm, så kan vi få en lite lägre gröda och mindre material genom tröskan, så undviker vi gärna det. Till huvudbehandlingen hade vi ett ogräsfritt fält. Så vi hade lyckats bra på våren. Så vi gjorde egentligen bara en svampbehandling som har hållit bra länge. Tillsammans med en låg dos tillväxtreglering. Drog ner lite på den dosen på grund av värmen vi hade just då. Jag pratade lite grann med Per förut och han sa att du hade tydligt och bestämt talat om att det här skiftet ska vi köra sist. Och alla var, vadå? Varför då? Kan du inte berätta hur du tänkte där? Varför ska det här skiftet köra sist? Precis, det är lite unikt det här fältet i år faktiskt. Vi har klarat oss bra från gräs och gräs innan. Jag har egentligen bara haft problem med kvickrot och vitrö. Men däremot i år, så i slutet på juni här, hittade jag några plantor med sandlost där ute. Och då tänkte jag, hur gör vi nu för att minimera spridningen av det här? Ja. Så då kom jag fram till att vi tröskar det här sist. Ja. Och sen blåser vi tröskan noggrant. Ja, just det. Så gör ni rent den ordentligt. Ja, så vi inte för med några frön från tröskan då. Smart. Och det tror jag är en jätteviktig grej. Just för att minska risken för spridning. För man vet inte hur mycket frön som finns kvar. Nej, precis. Och sen så fanns det ju, vad jag förstod så fick ni lite logistikdiskussioner här för att få till det. Ja, men helt rätt beslut, för det kommer ju förmodligen och förhoppningsvis då
löna sig framöver. Jag tror att det är värt i slutändan. Absolut. Som sagt, jag har ju plockat de plantorna jag hittade, men nu minimerar vi risken ytterligare. Ja, precis. Skitbra. Jättebra drag. Och det här fältet kommer även plöjas. Ja, just det. Ja, just det. För att vända ner grejerna. Jajamän. Det är snyggt när det blir så här spikrakt. Ja. En rensa upp. Det har varit jättebra. Ja. Det var ju perfekt att GPSen funkar idag. Ja. All elektronik har strulat på tröskeln. GPS och skördemätaren. Men idag går i alla fall GPS. Säger du Elliot, hur lång tid har vi kvar innan vårsäden, den första är mogen? 10-14 dagar. Närmare 14 kanske. Ja, jag tror det är 14 dagar. Sista dagarna i augusti. Precis. Om det stämmer nog. Ja. Då kommer vi att göra. Leveranser kycklingar, dra igång vårsäden, dra igång höstsådden. Ja. Det är då vi är som bäst. Ja. Då ska jag åka på båtsemester bara så du vet. Ja, det var då ja, det är då jag drar. Jag var borta 2 veckor. Nu igen. Ja, nu igen. Jajamän. Nej då. Det blir kul. Men då får vi köra lite jordbearbetning och lite grävning nu de här 2 veckorna då i väntan på Jajamän. vårgrödorna ska bli klara. Och sen har vi ju mellangrödorna att etablera också. Jajamän. Ja. Det blir kul att se om någon tar sig. Ja, det kommer bli bra. Och så ska vi ha koll på sniglarna i rapsen. Japp, det också. Vi har att göra fortfarande. Perfekt! Det var bra. Det gjorde vi bra. Jajamän! Ja. Nu är det klart. Åh, fy fan. Nu är det också. Jag har ju lite ångest över våran rapsetablering på just det här fältet. Ja, jag förstod det. Mm. Så det är kanon om du vill komma hit och kolla lite. Kolla lite grann, ja, precis. För ni fick ju verkligen rejält med regn på en väldigt, väldigt kort tid. Ja, det var lite oturligt. Det var ingen som förutspådde det. Nej. Inte väderapparna heller. Och jag förstår, inget hemma på gården. Men i princip inte. 5 mm fick vi hemma. Ja. Och här fick vi 18 mm på 1,5 timme. Ja. För att lugna din ångest lite grann. Alltså, man ser ju, tittar man lite grann så ser man att det ser ganska bra ut ändå. Efter omständigheterna. Ja. Ser, här kommer de. Där kommer de, ja, precis. Och även här. Ja. Ja, men skönt. Det ser ju bättre ut. Ja, precis. Oh ja, det gör det. Mycket bättre. Lite medicin för ångesten. Det kan man säga. Då sover jag lite bättre. Ja, det är skönt. Och fukt finns det ju definitivt. Det finns det jättefint. Och det är alldeles varmt i jorden. Ja, precis. Nej, det här kommer komma. Det är bra. Då kör vi på det. Då kör vi på det. Än så länge har vi inte gjort så jättemycket växtskyddsinsatser här. Nej, precis. Det ni har gjort är väl de här små blåa kornen, va? Precis. Vi har ju kört ut sluxen då. Ja. Det gör vi direkt efter sådd. Perfekt. Och när vi väl ändå kör ut slux så blandar vi faktiskt i granulerad vår. Smart. Det kostar inget extra liksom. Vi ska ändå köra. Ja, precis. Då tillgodoser vi rapsens vårbehov. Säkra lite övervintring. Utan att veta egentligen så tror jag att, att granulerad, då får båren direkt. Precis, då tar vi via rötterna. Ja, precis. Och den har liksom tillgång till den på en gång. Annars är ju bladgödsling av bår det mest vanliga egentligen. Ja, det är det. Men jag tror att det här är bra på hösten, absolut. Jag tror också, absolut. Och sen nästa strategi då, det är ju någon ogräsbekämpning. Och sen är det naturligtvis gräs och gräs. Ja. Och sen när vi får 4 blad, då är det ju... Karixen då. Ja, precis. Den är ju... preparat. Ja, men verkligen. Det är jätteviktigt. Ja. Det vore kanon med en skvätt regn ikväll. Precis. Färdigtröskad på vete. Lösa skorpar med regn. Precis, det blir kanon. Ja, det kunde bli det. Ja, kanske.
Så där då, mitten på augusti och jag är ute och sår de första mellangrödorna för i år. Är väl ett ganska nytt fenomen på den här gården skulle jag väl säga. Vi hade planerat för mellangrödor förra året, men det uteblev på grund av den blöta hösten. Så i år kör vi fullt ut och satsar på det här. Detta fältet är spridet havre med en vanlig konventionell gödningsspridare. Och nu är jag ute och kompletterar med en färdig mellangrödeblandning här med såmaskinen. Anledningen till att vi delade på det var att havren lägger vi något djupare, får den en gro i fukt, och de här fina småfrönen lägger vi i princip på ytan och låter nattfukten göra så de gror. Så det är kul, kör vi! Så där då var det ikväll igen då. Magisk solnedgång här. Ute och kolla Fredrik som är ute med kärgen och gör en falsk såbädd. Jättefint resultat med fuktytan. Detta fältet kommer vi faktiskt följa vidare här i höst. Vi kommer så en ny sort vete för oss, sorten Etana. Med ett nytt betningsmedel för oss även där, Systeva. Så det blir intressant att följa vidare här i september och resten av året. Tack för oss på Husbygård!